här står jag med två stycken GeForce GTX 1080 Ti. Ett jättestort och ett betydligt mindre. Zotac GeForce GTX 1080 Ti Mini. Ni kanske förstår var namnet kommer ifrån. Det här är det minsta GTX 1080 Ti-kortet på marknaden. Eller i alla fall på väg ut på marknaden. Och det här är lite av ingenjörskonst i dess yttersta bemärkelse. Vi har stått här och pratat lite med Zotac. Och även om man kanske inte själva säger det, så skulle jag vilja hävda att det här är lite en passning till Nvidia. Sitt ner i båten, kom tillbaka när ni har vettiga referenskort. Det här kortet är, om vi tar och jämför med deras TI-AMP Extreme, det är ett jättelitet grafikkort när vi ser till vilken GPU och prestanda som finns i det. Det är 21 cm långt och här har man alltså tryckt in Nvidias GP102 GPU, 11 GB GDDR5X minne och en 8.2 strömfas på det här kortet. Och som ni ser här, komponenterna sitter bokstavligt talat packade längs med kretskortet. Man har tryckt in det här så gott man har kunnat och resultatet är faktiskt ganska häpnadsväckande. Om vi jämför det här kortet med Nvidias referensmodell som ju är betydligt längre, vi har tyvärr inget att jämföra det här med, men vi kan tänka oss ut här ungefär. Det här kortet ska vara tystare, det ska ha lägre temperatur, det har bättre prestanda med 26 MHz högre basfrekvens och ja, det är betydligt mindre. Så att det här kortet ska vara bättre än Nvidias referenskort på egentligen alla sätt, vilket ju är faktiskt jäkligt imponerande. Om vi jämför då återigen med det här megakortet AMP Extreme, så ser man på baksidan här att man tappar de här powerboost-grejerna för lite ökad överklockning, helt enkelt för att det finns inte plats, det är inte på kartan. Du har även en 16-fasers strömförsörjning, 16+2 på det här kortet, 8+2 på det här. Så att är du en riktig extrem överklockare så är det ju den här monsterpjäsen du kanske ska satsa på. Men de flesta som varför vill ha ett mindre, smidigare kort och faktiskt även billigare, så är det då det här ITX-kortet som vi tycker är riktigt intressant. Det här modellen finns även med vattenkylning, som ni ser här, Arctic Storm, samma koncept fast med vattenblock och gör det ju ännu lättare då att trycka in det här systemet i en liten smidig dator utan att kylningen får problem. Så att säga, vad landar prislappen på? Vi vet inte riktigt, tyvärr. Det vi vet är att det blir billigare än AMP Extreme som ligger på 8700 spänn, så det säger inte så jättemycket. Det blir förmodligen ett ganska dyrt kort. Hoppas kanske runt 8000 spänn, men då har du också det minsta GTX 1080-kortet på marknaden. Ska vara bättre än referenskortet från Nvidia på alla sätt och få plats i väldigt små datorer. Kul att ni följer oss här från Computex. Ge oss gärna en tumme upp eller en kommentar om ni tycker det här var bra eller dåligt givetvis. Följ oss på vår Computex-avdelning på Nordic Hardware, men även på våra sociala medier som Facebook eller Instagram. Vi ses där.